Hej igen, nu är det dagen innan Valborg och vi kan rapportera att de tre personer vi har haft inom äldreomsorgen som har varit coronasmittade, de är nu friskförklarade. De har inte legat inom intensivvårdsavdelning eller så, så vi är glada över att de här är tillbaks. Vi har inom socialförvaltningen börjat arbeta med att ta fram en rutin för utökad kontroll av vår vårdpersonal. Den ska också stämmas av med Västra Götalandsregionen innan vi kan komma igång ordentligt med det arbetet. Allmänt för oss så gäller det att vi ska begränsa smittspridningen, säkerställa uthålligheten i samhällsviktiga funktioner och begränsa oron såväl i samhället som i våra verksamheter. Nu sjukvården, de bedömer att smittspridningen i vårt område kommer att nå en peak någon gång under andra halvan av maj. Därför är det viktigt att vi fortsätter att följa de rekommendationer som har satts upp för oss. Om du känner dig sjuk, stanna hemma. Om du är 70 år eller äldre, undvik kontakt med andra. Avstå från att träffas i större grupper och avstå från onödiga resor. På vår hemsida så har vi kompletterat med ytterligare ny information. Du kan också ta del av några nya informationsfilmer från socialförvaltningen som följer deras arbete som du kan ta del av där. Och till slut så ta det lugnt med valborgsfirandet.